Som lärare är du förmodligen mest van vid att använda Original via Canvas, men ibland kan det vara mer praktiskt att logga in direkt via Original och då klickar du på Logga in på Original. Sen ska du logga in via ditt lärosäte och du hittar ditt lärosäte genom att börja skriva namnet på det i rutan här uppe. När du har hittat så klickar du på det och klickar på Logga in via lärosäte och då kommer du vidare till lärosätets egen inloggning. Det finns två sätt för dig att ladda upp en fil och det ena tycker jag känns ganska uppenbart. Klicka på plustecknet, välj att du vill ladda upp fil. Välj filen på din dator och sen blir det lite märkligt för här behöver åtminstone jag alltid välja att det är till mig det ska. Och sen så skriver jag bara studentens namn här och väljer Ladda upp fil. Där är den uppladdad och jag ser ju direkt att den är uppladdad, men den är inte analyserad ännu. Och hur lång tid det tar, det kan bero lite på hur stor belastningen är. Det andra sättet är kanske lite mindre uppenbart, men när du väl har hittat det så är det väldigt praktiskt. För någonstans här till höger så kommer du att hitta en e-postadress som är din unika analysadress och du vet att den är din genom att den innehåller ditt namn och en förkortning för ditt lärosäte. Alla filer som du mejlar som bifogad fil till den här adressen kommer också att laddas upp. Så du behöver alltså inte ens logga in för att ladda upp dem. Jag har några som jag laddade upp lite tidigare i morse och de är redan färdiga. Och för att se rapporten för ett uppladdat arbete så är det bara att klicka på det och sen så klicka på Öppna rapport här i sidan. Och då kommer du till en rapport som ser precis likadan ut som de rapporter som du är van vid att få tillgång till via Canvas.